klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i lopp fem. Först ut från den första volten, Nordan Åkers Egon och Emma Bolinder. Från den andra volten är det nummer tre, Florian 2, Maja Timberg, som har varit snabbast ut. Som trea nummer tre, förlåt, nu ska jag säga, på utsidan nummer två, Amazing Race med Johansson Beirom och ingen annan. Som tre har vi nummer tre, Florian 2 och Maja Timberg. Ny ledare i nummer två, Amazing Race. Som fyra, nummer fyra, Mermax. Därefter fem, Scarlet och sex, Butterfly. Vi är inne på slutvarvet. Nummer två, Amazing Race. My Johansson Beiron i ledning. Som tvåa, nummer ett, Nordan Åkers Egon. På dennes utsida, nummer tre, Florian 2. Attack då, Florian 2. Som andra placerad då, nummer tre, Florian 2, Maja Timberg. Snabbt ifrån de bakre kommer nu nummer 5, Scarlet. Drar med sig också nummer 6, Butterfly, på den sista bortre långsidan. En snabbt avancerade nummer 5, Scarlet, Linn Hedqvist. Drar med sig nummer 6, Butterfly, My Bjurman. Och en undflyende nummer 2, Amazing Race, My Johansson Beiron, går in i slutsvängen. Som fyra nu, nummer 3, Florian 2, där bakom nummer 4, Mermax. Mitt inne i slutsvängen, allt jämnt i ledning, nummer 2, Amazing Race, jagas för fullt där bakom ifrån nummer 5, Scarlet, Linn Hedqvist och 6, Butterfly, My Bjurman. När vi kommer in för upplopp, Amazing Race har nu cirka 200 meter kvar till mållinjen. Där bakom nummer 5, Scarlet, 6, Butterfly. Det blir ett rafflande upplopp här med dryga hundringen kvar till mållinjen. Det är nummer 2 alltjämt som leder, men nu kraftigt anfall från nummer 5, Scarlet, Linn Hedqvist, som har lagt in en överväxel här nu med cirka 50 meter kvar till mållinjen. De är sida vid sida som tre, nummer 6, Butterfly. Det är 2 eller 5, 2 eller 5, och det får bli målfoto på detta, mina damer och herrar. 2 eller 5, därefter nummer 6. Like the wind through my tree, she rides the night next to me. She leads me through moonlight only to burn me with the sun. She's taking my heart, but she doesn't know what she's done. Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs.
she's like the wind. I look in the mirror and all I see is a young old man with only a dream. Am I just fooling myself that she'll stop the pain? Living without her, I'd go insane. Feel the breath in my face, her body close to me. Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind. Då har vi resultat lopp 5, travtränare Johanna K. Karlssons lopp. Här segrade nummer 5, Scarlett och Linn Hedqvist. Scarlett är uppfödd av Annette Klöpper Sundqvist ifrån Sunne. Ägare och ryttarinna är Linn Hedqvist ifrån Sandane. Segertiden 2:40,8. Tvåa i mål, nummer 2 Amazing Race, My Johansson Beiron. Trea i mål, nummer 6 Butterfly, My Bjurman. Diskvalificerat ekipage, nummer 3. Vi lämnar ner till vinnarcirkeln för segerintervjuerna. Här har vi segran till loppet. Vilken fight! Grattis! Tack! Berätta, hur kändes du på upploppet? Det kändes jättebra. Var du säker på att det var du som stack näsan först över mållinjen? Nej. Det var i alla fall snyggt ridet. Stort grattis! Tack så mycket! Och här har vi kombatanten som ni låg sida vid sida med. Nu får vi se om vi vill stå stilla. Gratulerar till andra platsen. Tack så hemskt mycket. Det var en snäv, eller tuff fight ni hade där. Ja. Är det du som ska sticka näsan först nästa gång? Ja. Stort grattis till andra platsen. Tack så mycket. Och här har vi tredje. Jag tyckte det, jag har pratat med tidigare. Ja. Då var du etta och nu är det trea. Vilken dag du har. Ja. Kändes bra rida? Ja. Stort grattis till tredje platsen. Tack.
Segertäcket är på, kusken likaså, segerekipaget nummer 5, Scarlett och Linn Hedqvist segrar alltså 2.40,8 i försök 1, Dalatravet och Gävleborgs ponymonté-serie 2019. Stora gratulationer sänder vi ut till er, nu vill vi ha en segerdefilering.